Elin Ögren God heter jag och jag är kursansvarig här på introkursen. Vilket innebär att jag ser till att kursen löper på bästa sätt under veckan. Introkursen är en kurs som hålls på Bosön som ligger på Lidingö utanför Stockholm. Den är 7 dagar lång för deltagarna. Och syftet med kursen är egentligen att inspirera deltagarna till att bli mer självständiga i sin ADL som då innebär sin påklädning, personlig hygien, förflyttningar och naturligtvis sin rullstolsteknik. Våra förebildsledare som är de viktiga ledarna på kursen delar med sig, inspirerar, visar, lär ut allt som de kan och den erfarenheten de besitter för att deltagarna ska komma längre i sin självständighet. RG har sina introkurser på Bosön för att det är en fantastiskt inspirerande miljö. Man tränar tillsammans med andra motionärer, med elitidrottare, både individuella idrottare och idrottslag som är och tränar. Hela anläggningen har fantastiska träningsmöjligheter och faciliteter som gör att man på ett enkelt sätt kan genomföra den kursen som vi vill. Deltagarna tar sig oftast till kursen om man har färdtjänst genom riksfärdtjänst eller utomlänsfärdtjänst. Vilket innebär att ofta om man bor långt ifrån Bosön att man åker flyg eller tåg den långa sträckan och sen taxi kanske från centralen eller från flygplatsen. Självklart så är det också så att vissa åker egen bil. I kursen så bor man på enkla hotellrum. De är handikappvänliga men inte handikappanpassade, vilket vi ser som positivt. Självklart ska det fungera, man ska kunna komma in på toaletten och så vidare. Men att man också lär sig att man inte behöver ha helt anpassat för att det faktiskt ska fungera i sin vardag. Om man vill resa, åka på arbetsresor eller ut och resa på semester. På introkursen så delar man som deltagare rum med förebildsledare. Och syftet med det är egentligen att man ska få fler möjligheter att lära sig nya tips på förflyttningar till exempel, på påklädning. Att kunna ha möjlighet att både iaktta och fråga kring de här lite mer praktiska sakerna. Men det är också ganska ofta på rummen som de här lite djupare frågorna ställs, diskussioner som blir lite mer personliga uppstår. Vilket är ett jättevärde för deltagarna under kursen. Jag heter Alex Wikner och är förebildsledare här på introkursen. Och jag brukar hålla på mycket med rullstolsteknik, men är också med på alla träningspass som deltagarna kör. Så, Deltagare som vanligtvis har assistenter hemma tar inte med sig assistenterna hit till introkursen. Vi har resurser där som hjälper till med det man behöver. Och anledningen till att man inte tar med sina assistenter är för att man ofta har väldigt uppstyrd vardag med någon. Man har sina vanor och får hjälp med det man behöver hemma. Och när man kommer hit och istället får hjälp av nya personer som dessutom pushar lite grann så kan man lära sig nya saker och få anledning att prova saker som man vanligtvis får hjälp med varje dag. Vilket gör att man förhoppningsvis lär sig nya moment eller kanske redan upptäcker moment som man inte visste att man klarade av innan. På kurserna så är deltagarna väldigt mycket olika grejer. Vi har ju dels massa olika pass som rullstolsteknik, styrketräning, kondition. Men det är också mycket träning på saker som är vardag. Som på morgonen får man dels inte hjälp, man tränar också på alla de här momenten och klä på sig kläderna, komma till toaletten, duscha och allt det här tränar man på under kursens gång. Sen har vi ofta mycket diskussioner och sådär. Olika frågor som man kan prata om, både uppstyrda samtal och spontana samtal som sker hela tiden. Sen brukar man även få vara med på lite föreläsningar och lyssna på lite allt möjligt. Om det är någon som funderar på att åka på introkursen så skulle jag verkligen rekommendera att åka. Även om det känns jobbigt att åka iväg och man kan vara lite rädd och inte vet hur det funkar, så det ger så otroligt mycket för de flesta att komma hit och man lär sig mycket nya saker som man kanske inte skulle lära sig annars eller som skulle ta jättelång tid. Så
än bara åka. Det löser sig på plats. Hej, jag heter Bibban och det här är Abdi och det här är Fredrik. Vi är här som förebildsledare på den här kursen, men vi har också gått den första introkursen som vi är på just nu. För mig var det avgörande. Jag hade varit skadad 1 år, har en hög nackskada och var ju helt beroende av människor omkring mig. Och har varit väldigt självständig innan. Och när jag kom hit så var jag jättenervös. Men den här första introkursen förändrade ju allting. Så när jag kom hem så kunde jag liksom slänga liften, bort med sjukhussängen, ner i dubbelsängen och min dotter sa det, nu är ditt ljus tillbaka i ögonen. För hon tyckte att jag hade liksom varit borta jag var inte där under mitt första skadår. Efter introkursen var jag tillbaka. Att träffa förebild första gången gav mig hopp först och främst. Min första person som satt på rullstol som jag såg var min kurator på sjukhuset. Då låg jag i sängen och kunde inte ens sitta. Så frågade henne, hur jobbar du? Hur kan du jobba? Hur kan du leva? Hon kör bil, hon har familj. Så innan det trodde jag att man kan inte göra någonting. Sen kom jag till RG och träffade förebilder som har erfarenhet. Och det gav mig mycket. Det gjorde mig till personen jag är idag, faktiskt. Som kan resa och göra vad man vill. Typ. För mig att träffa en förebildsledare, det var jätteviktigt. För jag, precis som Abdi sa här, så jag hade jättesvårt att få till mig det här när de sa att du ska kunna bli självständig och så. Det var så svårt att tänka sig när man låg i en säng och inte kunde göra någonting. Då fick jag besök på sjukhuset av 2 personer och en var nackskadad. Så han var ju mycket sämre än mig. Och han var helt självständig. Och hade bil som Abdi sa här och levde ett jättegott liv liksom. Så för mig blev det en riktig kick. Då tänkte jag, kan han, då kan jag. Så det liksom var en bra vändning där. Mitt namn är Magnus Tolerud. Jag jobbar som resursledare på lägret. Våran roll kan man säga är egentligen att få allting att flyta. Så allting egentligen som deltagarna är rädda för att inte kommer funka, inte gå, det ser vi till att lösa. Vi hjälper till på morgon, på kväll, vid förflyttningar, vid toalettbesök. Egentligen allting där det behövs. Vad skulle jag vilja säga till en nyskadad som vill komma på introkursen eller som funderar? Kom hit bara. Du kommer lära dig så otroligt mycket. De framstegen jag har sett under alla mina läger är därför jag kommer tillbaka. Alltså från dag 1 till sista dagen. Hur någon kan kanske inte alls förflytta sig till att göra jättestora steg och åka hem överlycklig. Varför vill jag vara resursledare? Det är, som sagt, jag brukar beskriva det här som lika själviskt som osjälviskt. För man får så otroligt mycket tillbaka själv också. Alltså det är ju framförallt den stämningen på de här lägren som är så fantastisk. Man känner av redan från dag 1 hur kärleken ligger i luften. Även om det kanske varit nervöst och sen alla bara slappnar av. För det är människor som verkligen vill hjälpa som kommer hit. Det är det som gör det så fint. Och man vet att man gör skillnad. Jag heter Katarzyna Trok och jag har varit senaste åren överläkare på ryggmärgsskaderehabiliteringsavdelning på Karolinska Universitetssjukhuset i Stockholm, Solna. Jag har jobbat med ryggmärgsskador hela min yrkeskarriär. Jag har blivit just rehab-intresserad för jag träffade ryggmärgsskadade innan jag blev färdigutbildad. Aktiv rehabilitering har varit alltid en bro mellan vården och samhället. Och det är som sagt i Stockholm har vi bra rehabkliniker där det jobbar personer med ryggmärgsskador. Men det är inte så i hela landet. Och att träffa ledare
som är i samma situation, som har gått längre i rehabilitering, som lever normalt liv, har familjen, jobbet, kör bil, kan man säga livsviktigt för nyskadade som inte ser den möjlighet framför sig. Så den här introkurs kan man säga är så start för nytt liv. Alltså den här kursen har varit så otroligt lärorik. Så det jag tar med mig främst är att det finns en chans att vara mer självständig, kunna resa. Jag kan mer än vad jag tror. Ja, helt enkelt toppen.